mottager du, Alexander Ahl, denna Ann von Sivers till din äkta maka att älska i nöd och lust? Ja. Då var det ringen. Och härmed förklarar jag er för man och hustru. Och nu går det bra att kyssa varandra. Ja, kära församling, här ser vi nu alltså för första gången Alexander Ahl och Ann Ahl